14.55 och det är också 13.64 eh, för matte 2C. Det finns äpple, det finns päron, äpple, päron, äpple, päron. Ska vi leta efter hur mycket kostar 3 äpple och 4, äh, 5 nej, päron. Ska vi titta här först. Eh, ska bara ta en penna. Det första. Ekationen. Det finns 5 päron. Fem äpplen. Äpple. äpple. Skriver A. Plus 3 päron. Skriver P. Så att ni vet redan att det är äpple, det är päron. Det skulle kosta 37 kr. Och den andra skulle 1, 2, 3, 4. 4 äpplen plus fyra päron är lika med 36. Den vi letar efter är hur mycket kostar ett, två, tre. Tre äpple plus två, fyra, fem. Fem äpple. den som vi skulle leta efter. Man kan förlänga den här också. Den här tredje behöver ni inte bry om än så länge men den första och andra kan ni kan ni tänka att ni kan lösa direkt där. Det finns olika sätt att lösa som, som man har sagt redan eh, och den, de flesta är substitution och addition. Och de flesta ekvationerna kan man lösa med substitution och addition och graf också. Men, lite äh, substitution då. Ska vi titta. Om jag, för, om jag förläng, för, förkortar den här med fyra, så får jag en A. Plus. P. En appelsin. Plus. Eh, päron. Ett päron, ellerga med nio. Ja, nio. Då har jag. En apelsin, äpple, äh, äpple, skulle kosta nio minus päron. Alltså minus p där, minus p där. Då är det ju klart att sätta in. Det här är mitt... Jag ska ta en annan. Det här är ettan. Det här är ettan. Det här är ett, två, Och Jag brukar kalla den här trean. Så om jag kan använda ettan nu då. Eh, och substituerar 3 substituerar 3 i 1 då så har vi 5a plus 3b är lika med 37 5 eh, multiplicerar med 9 minus b plus 3b är lika med 37 har jag 45 minus 5p plus 3p är lika med 37 minus 45 där minus 45 där så har vi eller där. det negativ 2p är lika med, vad blir det? 8? 8 Negativ 8. Så p skulle kosta Dvd, negativ 2, negativ 2 där. Skulle kosta 4 kr. Hoppas att det stämmer. En apelsin eller äpple? Ett äpple. Apelsin menar jag, äpple är lika med 9 minus 4. Så apelsin, äpple, förlåt är 5 kronor per styck. Och det här är också kronor. Så har vi äpple. Det är med 5 kronor. Päron är lika med 4 kronor, kronor. Så hur mycket kostar den här nu då? Där har en, en annan. 3. Där har jag 3 äpple. 5 plus 40. 540. 540 måste du särna men det skulle leka så fira kronor måste du särna där. Så har vi 5 ton plus 10 g, skulle leka 35 kronor.